Under sportlovet så åkte vi upp till Sälen för att åka lite utförsåkning, men även för att testa på lite längd. Men vi åkte framförallt dit upp för att vi faktiskt ville koppla av också. Hej, jag heter Kenneth Wilson och den här kanalen innehåller blandade videos om mina intresse, cykling, foto och film. Mer information och länkar till det jag pratar om, ja, det finns antingen i videobeskrivningen eller så kanske dyker upp ett kort här uppe. Ja, men så där, nu har vi lastat bilen full och den är full, ja, upp till taket där bak, eller hur Nelly? Ja, den är väldigt full. Ja, det är lite full på passagerarsätet också. Rävis ligger där, har det gått. Takboxen, den kan vi säga också, den är knöka full. Så att där uppe är det möjligtvis att det skulle gått in en liten mer där uppe. Annars är det ganska fullt. Vi ska vara borta en vecka, vi ska klara oss på den maten vi har med oss. Typ, allra helst i alla fall. Så att det blir fullt. Här har vi Mamsing också. Kommer hon, hon är redo för att ge sig iväg nu, så det är perfekt. Hur är det huset? Känns det bra? Det var fint. Det var fint? Ja. Perfekt. Då är vi redo att ge oss iväg nu då. Borta antar Johanssons. Ja, Nelly har ju aldrig åkt slalom förut och jag tycker hon gjorde en riktigt grym utveckling på de här få timmarna som vi faktiskt hade chansen att åka slalom den här veckan. Riktigt imponerad. Sen skulle vi behöva ha ett par dagar till så där för att få det riktigt till att släppa och få de här goa sladdsvängarna så här. Men det är riktigt, riktigt, riktigt bra. Så. Bra Nelly. Pluggan, det går för fort sen. Bra. Träna på svänga också. Lite försiktigt, bra Nelly. Vänta lite där, låt han gå förbi så får du hämta han. Så har du tid på dig. Är du med? Ja, tyvärr så var det ju massa is uppe på kameralinsen och någon dag så där så var kameran inte så jättebra placerad på min skidhjälm. Och jag behöver nog lära mig lite bättre hur jag ska hantera den här GoPro:n för att få de här riktigt sköna och coola bilderna. Så jag behöver göra lite mer sådana här GoPro-filmer, så jag hoppas det kommer igång lite mer nu under cykelsäsongen. Träning och övning ger ju färdighet som bekant, så att jag behöver öva, öva, öva. Så det kanske blir någon bra film någon gång i alla fall när det blir lite action-filmningar så. Försök att svänga lite mer Nelly nu. Svänga sig bra. Kör längre åt höger nu, längre åt höger, bra. Jättebra där det. Jätte, vi får in er och åka lite skidor igen. Ja. Ja, visst gick det bra i förmiddags? Ja. Det var kul.
Ja, det var kul att åka skidor. Riktigt kul med backarna här. Det är bra preparerat, mycket snö i backarna, så väldigt lite is förvånansvärt nog. Så att det har varit riktigt, riktigt bra. Nu är det dags för andra omgången. Jag har varit hemma och checkat lite lunch. Och nu är klockan 24. Hinner vi göra ett par åk innan det blir mörkt, hoppas vi. Det är ju inte så jättesoligt väder ute så, men det är rätt bra. Det är minus 8 grader bara. Så det är betydligt bättre än vad det var tidigare. Ja, vi bodde i utkanten utav Tandådalen. Det finns ju rondell där uppe precis i närheten utav Humfjället och Tandådalen. 2 kilometer upp i skogen där så hade vi hyrt oss en stuga. Lugnt avskilt och så. Och där uppe låg även våra skidspår eller längdspåren. Där och... Ja, vi hade väl en, jag vet inte, kanske 3-4 mil kanonfina längdspår 50 meter från stugan. Suveränt bra. Så dit får det nog kanske bli åka ytterligare någon vända här fram igenom. När vi åkte slalom så gjorde vi det oftast på förmiddagarna. Då tog vi oss till Hundfjället. Det funkade riktigt, riktigt bra där. Och ja, vi upplevde det allihopa faktiskt att Skistar hade gjort ett riktigt bra jobb med att separera köerna och hålla isär folk. Det stod mycket personal på plats som fördelade liftköerna och sånt där. Så att det var riktigt bra. Coronamässigt så kändes det riktigt bra. I alla fall under den tiden som vi var där. Sen kan ju inte vi veta hur det var för övriga där. Men vi upplevde att det var väldigt lugnt de timmarna som vi var där på förmiddagarna i alla fall. Ja, vi höll oss väldigt mycket för oss själva. Som sagt, vi hade stugan en bra bit ifrån skidanläggningen, vilket gjorde att vi hade inget annat folk runt omkring oss. Så jag skulle vilja påstå att vi påverkade i stort sett inga andra under den tiden som vi befann oss uppe i Sälen. Från familjen Johansson så måste jag säga att Agnes briljerade verkligen. Hon åkte skitsnyggt skidor. Så att jag stod på lite snowboard i slutet av veckan också. Jag tror också det gick ganska bra där och... Hon fick nog säkerligen mer smak, så det får nog bli mer bredda för henne, skulle jag tro i alla fall. Men riktigt, riktigt grymt, och det märks att Agnes och familjen Johansson har åkt en del slalom tidigare i alla fall. Det är ju helt klart. Ja, vad hände mer då under den här veckan? Ja, men vi hade det redigt gött alltså. Det var en del bastubad, vi spelade lite spel. Jag var ute och promenerade, gjorde även ett besök i Pulkabacken. Det var en liten sidobacke där in till väggen. Ja, ni som har skidor uppe i Sälen förut känner ju till väggen. En skitbrant backe i alla fall. I närheten av den där fanns det en bra pulkabacke. Så där var vi och åkte lite grann så tjejerna fick åkt av sig lite. Och vi lite äldre, vi fick också passa på lite grann. Det gick ju fort som attans ner för där och det märks att den här kroppen på 1,83 ungefär är ju inte riktigt anpassad för att åka pulka. Det är klart, men det var rackarns sköj i alla fall. Ja, jag får ju passa på att rikta ett jättestort tack till hela familjen Johansson. Ni var ju med och gjorde den här veckan till en helt underbar semestervecka. Och fick skapa en massa sköna minnen ihop återigen. Så ett jättestort tack till er. Ni är underbara. Ja, glöm inte att gilla videon om du har fått ut något av den. Prenumerera på kanalen och aktivera notiser så att du inte missar några kommande videos. Dagens fråga, vilket gillar du mest? Är det att åka utförs eller slättförs? Ja, kommentera gärna nedan. Tack för att du tittat och tills vi syns nästa gång. Ha det så gött. Hej!